man har sagt att det är berikande på sikt och det blir en tillgång och så vidare. Så att många har nog trott och hoppats att det här skulle bli bra i slutändan. Men nu ser vi ju vad som har hänt. Alltså efter 30-40 år av mångkulturell politik så kan ju alla utvärdera det här projektet. Och de fattigaste kommunerna idag, det är de som har tagit emot flest invandrare. De rikaste kommunerna är de som har tagit emot minst invandrare. Finns det någonting positivt med invandring då? Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.